Hej och välkomna till Barsebäck. Jag heter Christer Jönsson och här står jag framför Barsebäcksverket. Man skulle kunna likna Barsebäck vid en jättelik vattenkokare där vi kokade 1000 liter vatten i sekunden. Vatten som blev till ånga. Ångan använde vi för att driva turbinen som i sin tur drev generatorn som alstrade el. För att kyla ångan använde vi havsvatten som kylmedel. Och det gör alla svenska kärnkraftverk. Det är också därför vi ligger längs med kusten. Här ska vi nu gå in och följa processen. Hur gick det till att producera el i en anläggning av det här slaget? Här står vi vid reaktorbassängen. 12 meter ner ser vi översta delen av reaktorn som sedan fortsätter 20 meter ner i byggnaden. Det är i reaktorn vi har haft bränsle och vi kokade 1000 liter vatten i sekunden. Ångan leddes via rör in till turbinen. Här till högtrycksturbinen kom ångan först. I ett tryck på 68 bar och cirka 280 grader varmt. Efter högtrycksturbinen leddes ångan vidare via de här rören till lågtrycksturbinerna. Turbinens axel är 45 meter lång och alltihop roterade med 3000 varv per minut. Generatorn på Barsebäck producerade 615 megawatt. Vi har två identiska anläggningar och tillsammans levererade Barsebäck el till 60% av Skåne. Här är vi vid kondensorn. Här kylde vi ångan ifrån turbinen. Ångan kom uppifrån och träffade alla dessa rör. 31 209 meter långa rör som är gjorda av titan. Detta kan man likna vid en gigantisk värmeväxlare och det havsvatten som passerar igenom här värmdes upp av ångan. Och det vatten som lämnade Barsebäck tillbaka ut i havet var 10-12 grader varmare än när det togs in. Det här är matarvattenpumparna. De är 3 stycken. Under drift så var 2 stycken igång och 1 i reserv. Det är dessa pumpar som pumpade tillbaks det kylda vattnet från kondensorn in i reaktorn där det kokades på nytt. Här ser vi själva motorn till pumparna. Tillsammans pumpade dessa 2000 liter vatten per sekund. Det motsvarar ungefär 10 fulla badkar med vatten. De bägge blocken fick namn efter den person som hade namnsdag den dagen de sattes i drift. Och här ser vi Barsebäck 1 fick det vackra namnet Sofia. Barsebäck 2, som startade 2 år senare, fick namnet Bengt. I kontrollrummet arbetade personal dygnet runt alla dagar på året. 8 stycken per skiftlag, 3 skift under dygnet.